största nyttan med renbruksplan för vår del, det är väl att kunna visa på det samlade ingreppet ifrån många olika exploatörer. Isär när det kom kanske till det här med vindkraft, för en exploatör ser ju bara sin park. I det här fallet så ser ju exploatören bara den här parken. Det här är ju en av, jag vet inte hur många, vi har 18 olika exploatörer i våran by som vi har varit i samtal med under det senaste året. När vi kom efter den här kraftlinan, gör vi, kom här söderifrån och så far vi förbi det här, över det här vägen, förbi ställverket och så ner här och så ner i dagen. Och här blir ju kraftlinan ganska bred, det är därför vi får hålla oss i en här då. Det här är som enda vägen vi har. Och just när vi far igenom den här parken, då är vi tvungna att använda oss av helikopter. Och det är för att vara rimligt säkert att vi får ren och passera, för här har vi vindkraftverk på bägge sidor om den här linjen, så att de ska tvärs igenom så att säga. Och ren, de reagerar på vindkraftverk här på säkert 4-5 kilometers avstånd. Och när vi då ska passera bara på några par hundra meters avstånd, så då må vi ha till dels helikopter och så till dels må vi samla så vi är mycket folk också. Det blir ju en riktig paradox för vår del. Blir det då att det som nu ska vara det som räddar klimatet, en sån här vindkraftspark, det blir också det som tar våran reserv. Den naturliga reserven försvinner för vår del. Jag hoppas ju på något slags, alltså större uppvaknande. Nu, det har ju ändå startat någon slags debatt om att den här gröna omställningen, gröna kolonisationen, kanske inte är den rätta vägen helt och hållet. Man kan inte bevara jordklotet genom att bygga sönder den på det här viset. Det går inte.